Henrik Lundqvist som kallas Kung Henrik. Och hur känns det inför säsongen? Det känns ganska bra. Jag har haft en bra sommar, men nu är det någon vecka in i augusti så är det dags att börja fokusera på ny säsong och kroppen känns ganska bra. Den här tiden på året så brukar man gå över från avslappnat semesterkännande till mer fokusering på hockey, och det kommer mer och mer för varje dag, för varje vecka. Så det ska bli kul att sätta igång sen om ett par veckor med upplandningen för ny säsong. Man trupp som de senaste två åren egentligen. Vi har bytt några spelare, men stommen är kvar och vi känner att vi har ett lag som kan vinna, absolut. Så vi satsar på det igen. De senaste fyra åren har vi gått till Conference Final tre gånger, så vi är nära. Vi måste bara ta det sista klivet och pusha oss lite till för att gå hela vägen. Men jag tror på oss, jag tycker vi har en bra känsla i gruppen. Vi laddar det för ny säsong. Vad säger du om Carl Hagelin som har varit i New York ett tag och nu han har gått till Anaheim? Ja, det är klart det är tråkigt att tappa en kompis. Man lär känna Hagge väldigt väl under de här åren och fantastiskt bra spelare, men det är mycket business i den här världen också, kontraktsprat och så vidare, och det funkade bättre för Hagge i Anaheim. Nu åker ett erbjudande kontrakt han förtjänade egentligen, så men det är alltid tråkigt. Man lär känna killar väldigt väl och man har lärt sig att leva med den delen av sporten. Ja. Folk går vidare, så man får se fram emot nya ansikten i omklädningsrummet. Jag säger så här, du vinner den här säsongen. Jag hoppas på det.